Kan du ta om allt från början? Det var igår. Klockan var 10. Jag hade stått och väntat på Tobbe i 20 minuter. Det var väldigt kallt. Tjena, tjena. Tja. Är det bra eller? Ja, det är bra med dig. Är det bra? Vad gick det? Ja. Känner sig? Nej. Men vi drar och tar några bärs. Men är det inte lite tidigt för det? Det är aldrig för tidigt för en kall. Ja. Okej. Sen gick vi till baren för att slakta några bärs. Hur går det på ditt roliga jobb då? Ja, du vet, det är det gamla vanliga. Jag vet inte, höra. Vet du vad jag borde göra? Borde köpa lägenheter i Thailand och hyra ut. Hörde om en kille som gjorde det snorrik. Ja, det låter intressant. Men varför tar du så mycket piller? Fått utskrivet. Nu dricker vi upp. Skål. Hur va? Nej, jag röker inte. Tänk du slippa den jävla kylan? Det vore väldigt skönt. Tänk du och jag om lite lättklädda brudar på stranden. Ja, det var inte helt fel. Ja, vi är bärs! Var ska vi göra här? Det får du snart se. Musik. Nej, jag är ju så här. Nej. Kom igen. Upp. Vad har du gjort? Nej, vi bråkar bara lite. Kom igen så drar vi. Vems blod var det egentligen? Jag vet inte. Jag var kvar där nere. Men fan, hörde du inget? Hallå! Nej. Hur mycket var skilde dig? 1000 spänn. Jag fick mer. Han behövde dem inte längre. Vad menar du? Han coolade. Och då dödade honom? Jag hade ingen val. Jävligt idiot! Du slåss eller? Jävla.
asyl. Tänk du och jag med ditt bluda på stranden. För första. Alltså, ditt DNA, det fanns under offrets naglar. Vänta en kort sen bara. Dina fingeravtryck, de fanns under bostaden. Kom snart. Och offrets blod har inte ens på dina kläder. Skål. Tobbe,